personifierat av rallyförarna från Älmhult och ett litet gäddfiskargäng. Kolla här snabbt på den. Oj, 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 oj! Jävlar! Oh, fy fan, vad känns stor jävel! Jävlar, vilken grisjävel! Stefan. Stefan, jag sa ju det. Här ligger vi inte bra. Jajamän! Det kokar i Småland. Och den tredje och sista biten i det här intrikata pusslet kommer från småländska Nybro, där Håkan Lönngren kommenterar hockey på ett oefterhärmligt sätt. Vi talar, som vi alltid gör, om humorverktyget den agiterade smålänningen. Rätt upp i plockerna. Vad fan håller han på med nu? Va? Satan! Yes! Yes! Go! Sätt den! Spänn och spa i för helvete! Nej, titta, slå ihjäl den! Den är ju för fan inte över linjen ens en gång. Danny Lehtinen fick 2+2 för Raffing. Och samtidigt fick Patrik Ulin 2+2 för Raffing. När de båda small ihop och började bråka. Ja, men helvete, spela eller skjut! 18.45 så hade Västerås en klockring i Stockholm. Stockholm heter det inte, det är stolpen. Vad fan tjabblar du om, din idiot? Det var behållningen av den andra perioden. Härligt. Håkan Lönngren alltså. Vi kommer imorgon att göra en djupdykning i det här fenomenet. Bege oss ner till Småland. Men det är imorgon.